står han I laddstationen. Nu ska vi se om jag kan starta och parkera. Han går på timer nu egentligen. Där kan vi se att han kör lite. Så kan man kolla batteriet här. Det här borde ju vara mycket det drar just nu, med andra ord. Mycket han suger ur batterierna. Det verkar som man drar mellan en halv och max 0,7 ampere. Vet ju inte vad man klipper. Nu när man bara det står klipper Här ändrar sig alltså om ni tar kör. Vi känner så han vet vilken sida han är på kameran och grejer. GPS, 12 satelliter, 13. Det har vi sett som bäst 20 här. Motorer. Kan vi se knivmotorn, ja, vad den drar. Och bara tar. Så 2300 ungefär. Vänster och höger motor.